Idag ska vi göra saker som My har bestämt att vi ska göra. Vi har redan blivit stoppade av polisen för hon ville träffa polisen. Så då såg jag pappa till att vi fick träffa polisen. Det var jättekul. Det var ganska dyrt, men ändå ganska kul. Vad ska vi göra nu, My? Äta på McDonalds. Nu ska vi äta på McDonalds. McDonalds ligger. Där. Där. Nu går vi dit. Vart gick mamma? Hämtade din telefon. Hade jag glömt den i bilen? Ja. Är det ett måste att jag har den med mig hela tiden? Ja. Snöar det ute? Ja. Det kommer hon. Kommer hon? Är du säker? Ja. Då glömmer jag kakor. Det kommer hon. Hämtar du min telefon där? Ja. Thank you very much. Varsågod. Tack. Mamma. Ja, det är jättesnällt. Och så hon äter. Jag följer mina Pokémon-kort. Perfekt. Vart ska vi gå nu då? Vi ska gå till... Jag vet inte. Normal skulle vi till, va? Ja. Normal. Var? Vi ska in i den där byggnaden där. Dit in ska vi, eller hur? Mm. Perfekt. Det är bara vänta på morsan som är på toaletten, som vanligt. Goa. Den är på toa. Jag måste höra. Men du behövde ju inte det. Jo. Ja. Hej då. Hej då. My bestämde att vi skulle till normal. Så vi får gå in i det där huset. Där borta. Det är bra. Det är bra. Alltså det snöar. Ska du verkligen göra det? Ja. Ja, tydligen. Och då hittar jag något såklart. Kul. Vad blev det då? Jag har inte kollat sen. Mystery bag. Nej, men vi behöver inte kolla nu. Vi kan kolla det hemma. Vart ska vi gå nu då? Jag vet inte. Du vet inte? Har du någon förslag eller? Inte kubus. Ja, vi kan gå däråt och se vad det är. Ja, vi går däråt. Hittar en ny butik. Lite väl stor va? Eller? Vad kolla här? Vad din tärning? Vad finns här? Vad finns här? Hon drar iväg. Massa kor och grejer. Kolla här. Wow. Alltså frågan är ju vart din mor tog vägen. Wow. Vinterskor. Det är nästa sak. Är det sommar? Ja, de kommer väldigt långa. Var de trånga? De var trånga. De kan man inte ha, förstår du väl? Ja. Mamma kan vara verkligen gamla och gå med. Ska vi käka dem här då? Ja, de är nog ännu större. Jag trodde hon skulle ha inneskor. Vi ska gå på med dem. Men du, Jeppe, det är bra att ta rätt storlek. Testa de här. Okej. Mamma, kan jag gå en gång här? Men nu testar du skor. Inte väskor med. Skor. Men min vecka kan gå. Min vecka gunkar. Ja, My väljer tydligen. My väljer. Ja, det må inte mindre. Nej, mindre. Vart är det gör ont? Det gör ju ont här. Vart?
Jag kan ju inte springa, man. Det går inte. Om jag springer på gång kommer jag halka. Jag kommer jättegå. Men alltså, det är inga tennisskor. De går ju upp för att det är vinterskor. Ja, men... Vart är det gör ont? Här också. Ja, men då testar vi större storlek då. Ur med foten. Jag kan inte gå ur igen. Aj. Det blir mer här. Blir den där bättre? Ja, lite för hård. Lite för hård. Ja. Oj, den här stöp hon. Frågar den. Hon är inte van vid den. Nej. Länge. Ja, hon vill ju inte ha några. Mamma, vi kommer gå, kom, gå. Man kommer inte täcka dem här. Man kan jag gå en vecka. Ingen väska ju. Men min vecka var hemma i gånger. Underbart. Vart är nästa sort? Passar om? Ja. Ja, vill du ha dem då? Ja. Mamma, kan jag gå runt med dem här ute? Då tar vi dem. Perfekt. Äntligen. Jaha, då var vi klara då. Jep. Jep. Men vi kommer in till bilen och jag hoppar. Och det dög sakerna? Ja. Underbart. Ja. Ska jag köra eller du? Ska jag? Men vad fan, hyggligt. Perfekt, det var ju sjukt jävla snäll. Snäll hon är. Det var tyvärr varför. Tandborste. En tandborste, vad bra. Två tandborstar. Två tandborstar. Och så gick det väl en hårklämma. Och en hårklämma. Och så gick det bara klumpor. Och passar den på? Och gick vi hårpengar. Jaha. Och så gick vi... Tar jag aldrig slut? Vad är det där? Ja, rengöra öronen med. Det kan ju också vara smart. När det gäller dig. Du hör ju inte så bra, eller hur? Nej. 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 Nej, men det är perfekt för mig. Varför är det så där så ditt för? Jag tror att lilla My kommer nu. Det gör hon. I full fart. Det är bra. Ska du kasta ut det här lockmedlet eller? Det kan du göra, ja. Varsågod. Ska man komma här? Eller? Nej, du öppnar den här och så kastar du ut lite. Runt omkring va. Varsågod. Vilken snygg mössa du har. Vart kommer den ifrån? Hatstore.se. Jag har en rabattkod där som heter Basse. 10 med små bussar. Duktig du är med. Så här kan man göra. Nu är det ju så att barnen ska ju vara med och hjälpa till när det är jakt och sånt. Oj, det räcker nog med. Nu räcker det. Nu doftar det jättemycket. Underbart. Mm. Vad gott det luktar. Eller hur? Mm. Jaha, ska vi gå ut och sätta oss på passen? Ja, men du får ju bära den här. Jag ska bära den. Ja, men det ska jag göra. Ut på pass, mina vänner. Ut på pass. Eller hur? Det sitter en kamera. Det ska sitta en kamera. Ja, det ska det. Ja, det har vi gjort. Vad som har hänt här? Här har det gått vildsvin, vet du. Med sina betar och tänder och bitit i det här trädet. Ja, det är så det går till. Och sen har man kärat med kära här. Och då lockas de hit, kommer de hit och så biter de och river och håller på. Häftigt va? Ja, de river. Kolla, här är så här massa deras tänder så här, vet du. Men nu blir det jakt, mina vänner. Ja. Ja.
Det går så extremt bra för mig ibland. Alltså jag är ju en person som typ inte tar med mig någonting på pass. Ändå lyckas jag glömma något i bilen när vi kommer fram till passet. Förbannat. Så My får vakta passet. Nej, hon sitter inte med bössan såklart. Så hon sitter själv där och tittar på mobilen. Medan jag får vandra ut till bilen. Igen. Ja, det låter som jag har dålig kondition. Det kan vara för att jag har väldigt dålig kondition. Men ja, det är ju hyfsat väder i alla fall. Och där sitter det en liten tös. En liten jägare. Har du väntat länge? Jättelänge. 20 minuter. Nej, nu tar du i. Ska jag komma upp till dig? Nu? Ja, jag kommer.